Ja, nu ska vi titta på att tillverka ett fönster. Och det finns ju olika modeller. Vi har då valt att göra ett glasfönster med två rutor i. Och så att säga. Och vi har också, för att kunna bestämma storleken på fönstret, då måste man ju veta hur stort är hålet i väggen där det ska sitta. Och alltså då har vi valt att vi ska göra ett fönster, och för hålet är 620 i höjden och 420 i bredd, så stort är hålet. Och det innebär att då blir fönstret 600 högt och 400 brett. Det är genom att man ska ha 10 mm runt om här för att kunna stoppa in isoleringen så att det blåser rakt igenom. Det är vad man måste börja med. Och sen måste man också veta, är det höger eller vänster tänkt fönster? Och det brukar vara lite bekymmersamt att veta. Är det höger eller vänster? Jo, det tar man reda på enkelt. Och det gäller både fönster och dörrar. Då ska man alltid, som jag gör nu, jag tar i och öppnar fönstret med höger hand och drar emot mig. Då vet jag, i och med jag tar med handen så här och drar emot mig så, då är det högerhängt. Samma om du går på en dörr eller vad du nu vill, så den handen du öppnar med, är den höger eller vänster?